Så där, vi ska undersöka kurvan med hjälp av derivatan. Så då tar jag och tar fram derivatan till den här funktionen då. Och det blir då y prim är lika med. Och när jag gör det så ser jag ju det att jag har 1 genom x här. Så jag kanske ska börja med att skriva om det här så att jag kan derivera på lite enklare sätt. Så vi får y är lika med x plus x upphöjt till minus 1. Så derivatan blir då 1 och så sen kommer minus 1 ner före så det blir minus och så blir det x upphöjt till minus 2 och det här kan vi skriva som y prim är lika med 1 minus 1 genom x i kvadrat. Så där har jag derivatan till den här funktionen. Om vi säger då vad gäller med hjälp av den här derivatan då. Vad kan vi plocka fram med hjälp av derivatan och vad gäller för kurvan då? Ja, vi ser att vi kan skriva det här borta. Vi skriver här kanske. Kurvan har och så sen så ser vi här då om jag vill titta på när kurvan har extrempunkter så kan jag sätta derivatan lika med 0, y prim lika med 0. Det medför ju då att 1 minus 1 genom x i kvadrat ska vara lika med 0. Alltså det betyder att x är lika med plus eller minus 1. Sådär. För varför kan jag säga det utan att räkna vidare? Jo, om det här ska bli 0 så måste den där termen bli 1. För 1 minus 1, det är 0. Så det här måste bli 1. Och 1 delat med någonting ska bli 1. Ja, då måste nämnaren vara 1. Och eftersom det är x i kvadrat så kan x antingen vara plus 1 eller minus 1 för att få det här. Så då har vi extrempunkter när x är lika med minus 1 och x är lika med plus 1. Då skriver vi extrempunkter vid x lika med plus minus 1. Och då kan vi också bestämma vilken typ av extrempunkt det är. Vi kan titta på funktionen här och så sen så sätter vi in negativa tal här så har jag ett negativt tal och så sen har jag 1 delat med ett negativt tal och från början så är ju det här då ett väldigt litet, kvoten här blir väldigt liten så ett negativt tal sedan då minus ett annat negativt tal så blir det här då väldigt. Det blir ett väldigt litet tal. Alltså ett väldigt stort negativt tal. Men om det här x-värdet blir mindre så kommer ju y-värdet att bli ett mindre negativt tal. Men sen då, om jag börjar närma mig 0 från den negativa sidan så då kommer den här att vi har den här nämnaren, att vi har x nere i nämnaren göra sig påmind. Därför om jag tar 1 delat med minus 0,01 så blir det minus 100. Så helt plötsligt så kommer den här termen att göra att y-värdet återigen blir väldigt stora negativa tal. Alltså måste minus 1 vara en maximipunkt. Kurvan har en maximipunkt vid x lika med minus 1 och en minimipunkt vid x lika med 1. Man kan föra samma resonemang kring positiva x-värden och då kommer man att se att man har en minimipunkt när x är lika med minus 1. Sådär. Sedan så vet vi det att kurvan saknar lutning vid
x lika med 0. Och varför vet jag det? Jo, om jag sätter in en nolla här så får jag 1 delat med 0 och det är inte definierat. Så då kan inte heller derivatan vara definierad. Alltså så saknar kurvan en lutning när x är lika med 0. Och vid stora negativa x-värden kommer den här kurvan, då ska vi skriva, kommer lutningen, eller kommer kurvans lutning att närma sig 1. Och varför gör den det? Jo, om jag har stora negativa x-värden så kommer den här termen att bli försumbar. Och då kommer lutningen y' att bli 1. Och vid stora positiva x-värden, vad händer då? Jo, då kommer ju den här termen återigen att bli försumbar, så lutningen närmar sig 1. Kommer lutningen närma sig 1. Sådär. Så vid stora positiva och stora negativa x-värden så kommer alltså den här lutningen på kurvan att närma sig 1. Sådär. Det är väl i stora drag det man kan säga. Sen kan man också prata lite grann vad som händer mellan plus och minus 1. Vi kan ta och titta på den här kurvan. Den ska vara uppritad här. Så där ser den här kurvan ut. Och kurvan har då en minimipunkt där, en maximipunkt där vid minus 1 och plus 1. Sedan hade vi då att lutningen, den är positiv så att kurvan lutar uppåt här mellan 0 och minus 1 och vid stora negativa och stora positiva. Sen vid minus 1 så kommer den lutningen att vara 0 och så sen så blir lutningen negativ här. Och här är lutningen negativ. Och så sen så får vi en positiv lutning igen. Så lutningen för den här kurvan är negativ från minus 1 till plus 1. Det kan vi ju då tillägga då. Kurvan har negativ lutning i intervallet minus 1 och 0x minus 1. Sådär. Jag tror vi nöjer oss där.